fucking las polisi. Nej, det är det, ja. Det är ändå de nättaste, det är ändå de dummaste av dem alla det. Nej, finska militären, finska medborgare som bor i Sverige, jag hos mig. De som följer systemet mest av alla. Är kille från Väsby. Ja. Matelainen. Och från Jakan. Jakan. Det är helt spontant.